Vi byter ämne i Nyhetsmorgon, för Stockholmspolisen, alltså TV4s dokumentärserie, har ju gjort succé. Det har de verkligen gjort. Tittarna har ju fått en unik insyn i hur polisen jobbar och vilka utmaningar de möter. Och kväll, då visas det näst sista avsnittet. Ja, god morgon och varmt välkomna, Anna och Kristoffer. Välkomna tillbaka. Ja. Känns som det inte var superlänge sedan som ni satt här, och då var det precis inför den här serien, och nu har det snart gått en säsong. Mm. Hur har det varit då, Kristoffer? Ja, det har varit bra. Fått väldigt bra feedback av både allmänhet och kollegor, tycker jag. Blir det många selfies? Ja, inte så. När jag är i uniform och jobbar, då känner folk igen mig, men inte så mycket privat. Mm. Men hur har det varit att jobba liksom med en kamera som dokumenterar allt, Anna? Vi pratade lite inför det. Ja, precis. Men man vande sig faktiskt väldigt, väldigt snabbt vid den där kameran. Vi är väl vana att bli dokumenterade poliser och granskade. Och sen var det bara trevliga filmteam som följde med, så det blev liksom en extra i patrullen nästan som åkte med och filmade bara. Mm. Det blir ju ett jättebra tillfälle att prata lite om hur ni jobbar och situationen. Hur skulle ni säga att situationen är för er i det ni gör med polisen? Det är svårt att säga. Jag har ju min erfarenhet från Stockholm City som distrikt, och där jag har jobbat nu i 3,5 år. Jag skulle säga att det är högt tryck. Det är en hög arbetsbelastning. Vi får poliser i yttre tjänst. Men vi krigar på. Vi gör det bästa av situationen. Det är så viktigt också att er vardag dokumenteras och visas upp för allmänheten, eftersom ni gör så oerhört viktigt jobb. Känner ni att ni kan göra det när även kameran är med? För det är ju alltid ytterligare en faktor förstås. Anna, hur känner du? Ja, alltså, det är ingen skillnad, tycker inte jag. Inte för våran del. Men de människor som ni möter i tjänst då? Ja, en del kan känna sig provocerade. Mm. Det är ju kanske inte de roligaste tillfällena i deras liv som vi möter, och då kan det ju vara jobbigt för dem att ha en kamera. Men då har vi fått beskriva och förklara att det här kommer suddas ut. Man kommer inte se att det är den här personen som är med. Och sen folk som vill ställa upp på intervjuer. En del vill ju det och en del vill inte. Men det har man ju tagit hänsyn till i serien då. Polisen har ju det, vad vi kallar för ett våldsmonopol i Sverige. Så att ni får ju använda era medel som inte andra får vanligen. Och ni har med lite ovanliga saker. Bland annat har du en elpistol där. Elpistolen, ja. Den det är så den ser ut alltså. Så här ser den ut. Den är ny från i år. Jag har visat den förut här på Nyhetsmorgon också. Ett jättebra komplement, enligt mig. En elpistol man kan använda i situationer som ofta blir standon. Kanske när någon håller i en kniv men inte gör något utfall. Då är det här ett bra alternativ. Har du använt den? Slipper skjuta någon med tjänstevapnet. Nej, jag har inte använt den. Jag har siktat på folk, och bara det har gett en faktiskt bra effekt. Jag läste på lite om den där, Kristoffer, för jag tänkte att vi kanske skulle demonstrera. Jag tänkte, jag kan väl ta en för laget då. Men det är, vad är det, 50 000 volt? 50 000 volt. Och man slås till golvet, och den är väldigt effektiv, vad jag förstår. Ja, precis. 50 000 volt, och skjuter ut två trådar kan man säga. Nålar som fäster i kroppen. Och sen är det 5 sekunder som tickar på med 50 000 volt eller motsvarande. Mm. Ja, de blir rätt utslagna när de blir skjutna. Men behövs ett sånt form av vapen idag, tycker du? Alltså, jag tycker komplementet är bra. Pepparsprayen är enligt mig jättebra. Den funkar i de flesta situationer som blir våldsamma, och vi behöver använda mer våld. Men jag tycker det här är bra, för då kan vi stå lite på avstånd. Vi behöver inte gå in i en fight, utan vi kan stå 7 meter bort och faktiskt skjuta en person som faller till marken direkt. Mm. Idag läggs ju vårbudgeten fram. 200 miljoner aviseras till polisen. Spontan reaktion på det, Anna? Ja, det är svårt för mig att säga så mycket om hur mycket pengar det är. Men jag tycker ju såklart att allt vi kan få är bra. Mm. För att det behövs fler. Det är, jag pratade lite grann om löner förra gången vi var här. Och att det är många som väljer att sluta och lämna polisyrket. Och att man då verkligen ska satsa på de poliser man har. Samtidigt som man också behöver rekrytera fler för att bli fler poliser ute och så. Det är mycket övertid, va, för er som finns? Mm. Till och från, men ja, absolut. Mm. Och det är många som också vill jobba övertid för att få upp sin lön. Och sen så vet man ju aldrig vad som händer under ett pass. Så ibland så blir det väldigt många timmar. I kväll då handlar det om trafikbrott, tror jag. Ska vi ta och titta på ett avsnitt ur kvällens program? När vi är ute och jobbar i trafiken så finns det väldigt mycket brottslighet. Och det kan vara allt från påverkade förare. Det kan också vara att man har ett vårdslöst beteende när man är ute och kör. Och det kan ju i sig föranleda att man faktiskt kör på någon som en dör. Ja, det här kommer vi få se i kvällens program. En vanlig situation, Kristoffer? Trafikbrott, absolut. Ja. På uttryckningen ska vi säga att de vanligaste trafikbrotten vi möter, eller jag möter, det är ju form av rattfyllerier kanske.
drograttfyllerier, olovliga körningar, folk som kör utan körkort. Men det är jättevanligt, absolut. Mm. Då är det en apparat till här, ett instrument till här. Ett alkoholutandningsinstrument som vi använder för att bedöma om folk kör påverkade av alkohol, helt enkelt. Mm. Hur precis är de där egentligen? Att den här säger egentligen bara om personen har alkohol i utandningsluften. Ah. Och har de det, då är det tillräckligt för att vi kan ta med personen in på stationen och göra ytterligare prov för att se exakt. Blodprov till exempel? Där man inte se blodprov, just det tar vi vid drograttfyllerier. Okay. Men just vid alkohol, då räcker det med att de blåser ytterligare en gång i en större maskin. Då. Mm. Anna och Kristoffer, vi kan avslöja idag i Nyhetsmorgon att det blir en säsong till av Stockholmspolisen. Oerhört uppskattat program bland TV4s tittare. Det är vi väldigt glada för, förstås. Vad tycker ni har varit det viktigaste från er arbetsmiljö att visa i en sån här programserie? Jag tycker att det är jättebra att vi har fått visa upp den här variationen i yrket och att det verkligen händer mycket, stort och smått. Och sen hur mycket duktiga kollegor vi har ute som verkligen jobbar på ett bra jobb. Kan det vara så att folk har fått en större förståelse för det ni håller på med? Jag tror det. Absolut. Ja, det är min uppfattning också. Vad säger folk då som ni möter? Ja, de är sympatiska. Jag skulle säga att det är någon form av tacksamhet över att vi visar hur det faktiskt ser ut. Visar vi inte det här, då tror folk att det är det som står i tidningen. Det är allt som händer. Men nu visar vi mer vår vardag och den är lite mer fullpackad än vad folk är vana vid. Ja, för då blir det ofta fokus antingen på brotten i sig eller på politiken. Jag menar, er vardag, det här är ju ett fantastiskt sätt att spegla just er arbetsmiljö. Mm. Vad hoppas ni på en ny säsong då? Vad skulle ni vilja visa då? Svårt att säga. Visa mer av vårt jobb, helt enkelt. Jag tror folk är nyfikna på att fortsätta se olika situationer och olika typer av jobb som vi hamnar i. Mm. Så vi får se. Tack så mycket. Kul, då kan man titta på er ikväll. Mm. Och vi kan väl också säga så att just nu så kommer det pågå en sändning i liven som ni kan se på TV4 Play och i våra appar där man pratar om vårbudgeten. Och där finns det med ett förslag också på ytterligare pengar alltså till polisen. Mm, Stockholmspolisen klockan 21 ikväll i TV4 och i TV4 Play. Får ni inte missa.